Hej och varmt välkommen till Boksoffan som hey. Filmas här inne på Linköpings stadsbibliotek med mig, Johan Hagesund och Janne Holmbom. Ja. Hej, jag tänker på det. Vilken fantastiskt vacker lokal det är här egentligen. Alltså, jag anar så här att du kommer komma in på att det var tur att det brann, men jag vet inte riktigt. Nej, det brukar jag inte säga. Nej, okej, okay, vilken nej, tur. Nej, det var inte men tur. Jättefin men det är en jättefin lokal. Har man vägarna förbi Linköping så tycker jag definitivt det är en av de här utrymmena som man ska besöka, tycker jag, faktiskt. Jaha, att biblioteket är det. Ja, jag man kan passa på domkyrkan och biblioteket ligger ju. Ja, ligger 1996. Det är domkyrkan brande. Vi har kanske. Ja. 1996 brann det och 2000... 2000, ja. 2000 uppfördes det nya. Ja, just det. Så att vi gick den 16 mars i år var det 20-årsjubileum. Ja, vi gick ju miste om en jättelång tårta. Ja, faktiskt. Så att det kanske bara har skjutits upp. Ja, det kommer. Vi kanske får äta tårta vid 20-årsjubileet. Alltså. Ja, vet du, 2017. Vad hände då? Då debuterade vår gäst som författare, faktiskt. Okej. Okay. Ja. Ska vi... Och sen dess har han bara sprutat ur sig böcker. Faktiskt. Häftigt. Mm. Ja. Så dagens gäst, det är en gammal goding i Boksoffan. Det är andra gången. Just en återvändare. En återvändare. Hemvändare, som vi säger. Varmt välkommen Stefan Andersson. Tack. Välkommen Stefan. Hej Stefan, kul att se dig. Slå dig ner. Kul att vara här. Ja, kul att ha dig här. Ja, ska vi rekapitulera lite? Alla, ja. De flesta vet ju vem Stefan Andersson är. Det är ju ett väldigt otacksamt författarnamn. Ja. Men har du inte funderat på en pseudonym? Ja. Stefano, ja, Andersson. Vi hade ett namn, jag har arbetat som militär. Och då hade vi ett namn, Egon Puting, kapten Egon Puting. Det skulle vara det i så fall då. Men det är lite mer unikt. Ja. En del gör ju så här att de stavar Andersson med ett S till exempel för att sticka ut. Ja, jag gör inte du Stefan. Kan vara rätt så bra och vara vanlig ibland. Ja. Eller hur? Ja, visst. Ja, kan det vara. Och sen är det ditt namn är inte det viktiga utan det du skriver är det viktiga kanske. Ja, jag har roligt när jag skriver. Ja. Ja. Men du Stefan, ja. Begagnad militär, ja. Får man ju tillstå. Tycker jag. Månskensbonde, kan man säga så? Ja, jag har ju släppt mitt lantbruk nu, eller skogsbruk, den 10 april, bara för någon månad sedan. Ja. Ja. Men jag har ju ägt en bondgård i Blåvik, Hårdaholmen heter den, sedan 1997. Ja. Ja. Och dessförinnan så är jag ju bondgrabb då, så att innan jag bestämde mig för att jag skulle bli militär så gick jag lantbruksskola. Grundkursen på Vreta kloster, den gick jag ju 1967. Sen gick jag maskinskötarkurs efter det och lärde mig skruva på traktorer och det har jag nytta av idag när jag skruvar på bilar. Ja. Ja. Men skrivandet då, har det alltid varit med eller? Ja, nej det har det inte utan det har växt fram. Jag har ju skrivit väldigt mycket, jag satt i stabstjänst rätt många år och då fick man skriva orderverk och hålla på. Det finns i bästa fall kvar bevarat på krigsarkivet idag. Jaha, ja. Men det är nog inte så många som läser. Jag har väl svårt att tänka mig att det är... Ingen nöjesläsning. Nej, det är inte det. Men då satt jag och skrev väldigt mycket. Sen fick jag en idé 2015 och då började jag skriva på den. Och helt plötsligt blev det en bok då. Mm. Ja. Ja. Men det där är ju en intressant process. För många kanske får den där idén men kommer sig inte för att skriva. Hur kommer det sig att du ändå gjorde det? Satte det ner? Och... Ja, det var en rad händelser. Det började med det här flygplanet då, MH17 som sköts ner av ryssar. Och eftersom jag vet ungefär hur man bär sig åt när man skjuter ner ett flygplan så hade jag ganska snabbt en teori om hur det hade gått till. Och den visade sig stämma på pricken faktiskt med haverikommissionen i Holland. Vad de kom fram till efter flera år då. Och då tänkte jag ju så här att tänk om någon överlevde när den här störtningen av flygplanet MH17. Och det här är alltså en verklig händelse, ja, nedskjutningen av planet. När ägde den rum? Den var väl 17 juli 2015. 2015, ja. Och det var där din idé? Ja, då... jag började skriva hur en dramatisering av hur nedskjutningen gick till. Och sen kom jag på att en person kunde överleva då och då
byggde det ena på det andra. Mm. Ja, ja. Ingen överlevde. 298 personer omkom med den där nedskjutningen. Men det var ju rätt intressant ändå, för att man får ju ändå säga det. En av recensenterna skrev att du har en, Stefan Andersson har en alldeles särskild förmåga på att kidnappa verkliga händelser och sen skapa fiktion och spänning runt det. Det är därifrån man får inspiration, tycker jag. Ja, för det kan man säga, det är genomgående i det du har skrivit hittills i varje fall. Ja. Men det intressanta är då, man brukar ju säga så här, varje människa har en bok i sig. Mm. Och jag vet att det var ju många i din närhet som inte trodde att du skulle kunna skriva en bok. Så är det nog. Eller hur, det var väl lite särskilt, sådär. Särskilt de lärare jag hade i svenska en gång i tiden. Tror nog inte. Tji fick de. Jag höll på att säga, för att du pratade om din redaktör, men det sa det sa jag inte. Men det intressanta är det, den kommer... Du kan hålla upp den, tycker jag. Han som överlevde. Så ja, det var nummer ett. Där. Ja. 2017. Och den startade med nedskjutningen av MH17 då över Ukraina. Ja, precis. Ja, det är en fullständigt halsbrytande historia. Man är anfådd från första sidan till sista sidan när man läser. Det måste man nog tillstå. Det tycker jag. Ja, det i och med att jag har skrivit mycket orderverk och så här, då jag försöker vara precis då. Det är inte mycket djungeltugg i dem. Nej. Okej. Ja, men då, det var din första bok och då, det kan ju många vara rätt nöjda med. Men sen ganska nära inpå året därpå så kommer nästa tegelsten. Ja. Det som heter Han som hämnades. Ja. Och det där är ju också baserat, vi får vara lite försiktiga här, men det är baserat utifrån verkligheten det här också på något sätt. Ja, alltså det är ju grundhandlingen är att samhället misslyckas med att skipa rättvisa, och den här hjälten då, Arne Olsson. Han talar om ovanliga. Stavar han med ett S? Förlåt? Stavar han med ett S? Ja, två S. Ja. Arne Olsson, en helt vanlig person från Västra Harg som försöker sköta sig. Hans son blir mördad av ett kriminellt gäng och samhället misslyckas med att skipa rättvisa. Men då tar Arne Olsson, som är en mycket praktisk man, lagen i egna händer. Ja. Han gör en ordentlig sprängladdning och spränger hela gänget i luften, så att säga. Nej. Ja, det var lite otäckt, eller jag funderade på när det small i Linköping för ett par år sedan, om de hade läst den här boken, för det fanns en viss liknande faktiskt. Ja. Ja, men det var väl dessutom så att under själva skrivandet så fick väl en polis läsa, så var det. Läsa texten och sa att här kanske du ska ta ett steg tillbaka från verkligheten. Ja. Var det inte så? Jo, det är så var det ju. Jag vet inte om jag vill. Men om man bara knyter tillbaka lite till det här med att utgå ifrån verkligheten. Ja. Kan det på ett sätt vara lite lättare att man har ett grundstoff då, eller man ska säga, och sen så liksom väver man ihop en historia utifrån det, jämfört med att bara hitta på någonting? Ja, det är ju det ger ju en stadga, och dessutom känner ju läsaren igen sig. Och sen är det väldigt intressant i den senaste boken, ska jag säga. Det återstår att se kanske. Där har jag till exempel fördjupat mig i Dag Hammarskjölds död. Okay. Och det var väldigt intressant. Jag har lagt många timmar framför datorn för att reda ut hur många tror att det gick till då. Mm. Med FNs sanningskommission och såna här saker. Och det finns ju med i den här då, boken, den senaste. Är du lite konspiratoriskt lagd? Ja. Men är det en del av liksom den militära utbildningen? Att man, eller? Ja, nej. Alltså, kanske man jobbar med, man jobbar med olika scenarier på olika händelseutvecklingar. Och sen gör man bedömningen av i bedömande mallen som vi använder när vi ska fatta beslut, så är det mycket, mycket uppstyltat i en liten bedömande mall då. Och då har man ju olika händelseutvecklingar, och man har då olika handlingsmöjligheter som man ska kunna gardera sig mot.
jag vet inte om det är därifrån, men jag har ju en saftig konspirationsteori när det gäller det här viruset som plågar oss nu, men det vill jag inte. Ja, det låter som fyra. Ja. Ja. Nej, men alltså, men om man nu tittar nu då. Får jag bara säga då att i den här, den första boken, den avslutas ju med en pandemi. Ja, gör den. Som är ruggigt likt den här. Alltså, den är aktuell, den skulle man kunna ge sig kast med om man inte tycker att det är nog otäckt med verkligheten. Men om man tar den senaste boken, den heter ju då Han som tog värvning i Främlingslegionen. Ja. Fantastiskt lång titel. Bokinfo blir glada. Ja. Men det jag funderar på... Förläggaren blir särskilt glad i den långa titeln. Det jag funderar på, om du skulle beskriva utvecklingen av ditt eget skrivande, har det hänt någonting från 2015 egentligen, kan man säga då, när du började tills nu? Jag blir ju säkrare på svenskan, så är det. Sen är jag en personlighet som inte ska skriva böcker egentligen, för att jag jobbar fort och fel. Ja. Ja, och jag, när jag skriver, det går i rasande fart också. Ja, det förstår man ju. Tre böcker på... Tre år. När jag får en idé då kan jag skriva, men sen att gå igenom alla fel som finns där i rent svenska, inte minst, och korrektur, det tar ju dubbelt så lång tid att skriva. Ibland är det bra att ha en redaktör som är inne och kikar på texten. Fast där tycker jag ändå, det tycker jag är lite hård mot dig själv, för där har det hänt väldigt mycket också. Ja, det är i och för sig. Eller hur? Mm, alltså, du börjar lära dig hantverket. Ja. Eller? Visst, men det här med dramaturgi då och sådär, dramaturgin då, hur du lägger upp handlingen och med den dramatiska kurvan och sådana saker, har det ändrats? Nu är ju jag då inte någon skolad författare, utan jag är självlärd, och när jag hade gjort den här, då fick jag höra att man skulle göra något som hette synaps, va? Eller synops, kanske. Synopsis. Ja. Och då undrar jag, vad är det? Bara googla på det. Ja. Då ska man ju, fick jag reda på efteråt, lägga upp handlingen väldigt och så där. Jag skrev... Nej. Du bara skrev på ett rasande tempo. Ja, det kan man säga. Ja. Men man anar ju också att du har en strategi i alla fall. Även om titeln på den senaste blev lång nu då, så kan man ju se en genomgående tanke. Ja. Han som... Ja. Får vi se en hon som serie? Ja, alltså jag har faktiskt fått en... När jag skrev den här, då var huvudet precis tomt då. Kommer aldrig mer i någon bok. Men så fick jag den här idén. Och när den här var klar, då... Nej, nu det här var det sista. Så fick jag den där idén. Men nu är inte huvudet tomt. För nu har jag faktiskt en idé. Hon som köpte ett slott. Vad kort! Ja. För jag tycker att jag har skrivit nu i spänningsbranschen lite grann. Men jag funderar på att ge mig in i skräckbranschen. Oj då. Ja, får vi se hur det går. Ja, det låter ju jättespännande. Tanken är då att när man läser en boken ska man inte kunna somna, eller utan att ha ljuset tänt i huset och så. Jag har lite idéer där faktiskt. Det låter ju oroväckande bra. Ja. Nej, men dessutom kan man säga att det här är lite som Stjärnornas krig. Man kan faktiskt läsa de här böckerna i vilken ordning som helst. Kan man? Fast de flätas in i varandra till viss del. Jag vet inte om man vill säga, men det här är den första jag skrev. Och eftersom alla dör på slutet så kan jag inte göra någon fortsättning på den. Inga därför, karaktärer därifrån som hänger med. Därför handlar den här boken om tiden före den. Ah. Ja, och nu är jag nere på 40-talister som 50 och 60. Rör det liksom längre och längre bortåt i tiden. Men du, alltså Kongokrisen till exempel, det är ju en enormt spännande skede i världshistoria. Ja. Och där var Sverige involverad. Vi hade ju en FN-bataljon som fanns förlagd på Kaminabasen i norra delen av Katanga, som är den södra provinsen i Kongo. Och det finns ju en del veteraner kvar som jag har pratat med faktiskt, intervjuat. Och en veteran har läst Kongokapitlen här. Och så det är förankrat så. Ja. Vi hade ju till exempel
även flygvapnet deltog med 5 stycken J29 tunnan i Kongo. Mm. Ja. Det var en säker farkost. Ja, var det 10% av alla fältflygare som omkom? Ja, det var faktiskt hemskt. Min far var fältflygare. Oj. Men han blev så rädd så att han slutade. Det var så många som... Nej, jag vet ju ungefär. Det var den första som Sverige tillverkade med pilvinge. Och man hade inte koll lite grann hur det fungerade vid sidvind när man landade. Nej. Så då, där omkom många i landning när det var sidvind. Då. Mm. Det blir ju olika belastningar då i och med... Ja, man ska inte trötta att titta. Nej, ni hör ju. Men du Stefan, visst är det så? Man kan läsa dem som en serie, ja. Men man kan också läsa dem som enskilda böcker. Ja. Man behöver liksom inte ha varit med från starten för att ha behållning. Och... Till exempel polisen då, Åke Svensson. Mm. Han är ju pensionär i den boken. Och i den här boken så är Åke Svensson den yngsta polisen i Linköping. Ja. Ja. Så är det. Det är som sagt lite omvänd ordning. Men det är väldigt vanliga namn här i genomgående. Vi får se om du slår till med att den här kvinnan som kommer som köper ett slott, hon kanske heter något vansinnigt ovanligt. Tycker du det? Ja, Larsson. Jag har ju i guldhandlare Eugen Frode, jag är lite stolt över. Ja. Han finns ju här då till exempel. Det var ju det ändå lite. Frode är ju ett Linköpingsnamn. Ja, det är det. Jaha. Ja. Får vi lov att säga. Cecilia Frode är ju Frode. En jätteduktig skådespelare. Begåvning från stan. Verkligen. Ja, ja, absolut. Mm. Men det där med namn då? Alltså... Ja. Det är svårt. Ja, visst är det svårt? Ja, och särskilt när jag har en del grekiska namn i det här och det är... Det är ju svårt då. Men jag använder mig av datorn och tittar vilka namn som finns ungefär. Mm. Och franska namn är också svårt då. Alltså när du högläser ur boken så väljer du liksom sidorna där det är de svenska namnen som förekommer. Kan man säga. Ja, Stefan, vi ska försöka runda av lite nu då. Men nu är du är också ganska duktig på att sälja böcker kan man säga. Eller hur? Alltså du har liksom bestämt, du tycker att du tycker det är en viktig del av utav ditt författarskap att träffa läsare och få liksom komma ut med din bok också. Du är inte rädd för att träffa människor. Nej, det tycker jag inte. Nej. Förutom kanske just nu. Ja. Ja. Nu är du ju livrädd. Jag slarvar nog en del där. Ja, det är klart. Du menar corona. Jag tänkte mena oss. Ja, det kan vara nog så skrämmande för all del. Ja. Nej, men jag har till och med gått Försvarsmaktens presschefskurs och suttit och blivit intervjuad av Staffan Dopping till exempel. Ja. Och sen var det offentlig avrättning. På tal om ovanliga namn. Ja. Sen var det offentlig avrättning efteråt. Vad gjorde han för fel? Jaha, med hela kursen. Och så. Den hårda skolan. Ja, men det kanske har lärt dig ett och annat också. Ja, en hel del faktiskt. Mm. Stefan Andersson, jätteroligt att du kom till Boksoffan igen. Vi ses för här efter 4:an då. Ja. Han som återkom till boksoffan. Ja, precis. Ja, Och vad heter det nu då? Han som tog värvning i Främlingslegionen. Just det. Ligger bra i munnen. Ja. Helt rykande färsk. Ja, den är nästan kall. Ska vi säga så då? Ja. Vinkar vi. Hej då! Hej då!